Här är mina 5 absolut viktigaste saker jag måste ha med mig när jag kör tech på hjul. Padda. Fungerar som en extra skärm när jag är ute på rull. Alltid bra med sig. Måste ha en extra skärm. Självklart dator. Jag kör en Macbook Pro. Funkar perfekt till det jag håller på med. Sladdhärva. Det är alltid bra. Måste kunna ladda vart jag än står. Och har jag inte laddare, ja, då är det ju kört. Tangentbord. Det funkar. Det är inte ett måste, men jag har det gärna med mig ifall det skulle behövas. Och sist men inte minst, kaffebryggaren. Man måste såklart ha en kopp Java när man håller på med JavaScript. Den har också blivit lite pyntad. Väldigt fin. Kommentera gärna vad du inte kan leva utan.